Moa Synligör. Hej. Hej Moa. Hej. Hur mår du? Bra, ganska stressad, men jag lever mig inte stress hela tiden. Idag tänkte jag känna 2020. Vad som har hänt i mitt liv. Några roliga saker som har hänt. Det var att jag var med i Nyhetsmorgon. Jag är ett levande bevis på att göra det omöjliga möjligt. Oavsett vad. Och jag tycker att mitt liv är så spännande. Och att vakna upp som mig, som Moa, är alltid en överraskning. Att leva som mig. Så att jag... Min dröm är att göra en dokumentär om mitt liv. Vi får se. Vi får se. Göra en dokumentär om mitt liv. Och det har vi påbörjat. Jag har skrivit min fjärde bok. Den kom ut i februari för 2020. Och sen kom corona. Och jag hade säkert 20-tals signeringar som blev inställda på grund av coronapandemin. Sen skulle jag vara med i bokmässan i år. Och det blev också inställt. Allt blev inställt. Och där satt jag med en nyskriven bok som jag bara ville få ut. För det är så mycket bra budskap. Bland annat låg jag effektivt i bemötande och hur jag lever med MPF, ADHD, autism i mitt fall. Men det vet ni säkert. Sen har jag flyttat. Sen så innan jag flyttat till huset. Så bodde vi på det mellanmånet i hela juli månaden. Och det var en lärorik upplevelse. Har sina saker för ändå inte. Har sitt hus för ändå inte. Det var en tuff sommar. Lärorik sommar. Sen så åkte jag till Luleå. 2 dagar innan flytten för par hund. Det misslyckades. Sen så var filmteamet här. Håller på med en dokumentär som sagt. Så de var med under flytten. Vilket var. Och sen fick vi otroligt mycket hjälp av lärare och alla. När vi flyttade. Och sen så har jag varit i Olofström. Alltså, norr och söder. Och där parade jag också hund. Och det lyckades faktiskt. Så nu har jag valpen hemma. Hej ADHD, säger jag. Är det något du gör har påbörjat? En femte bok. Ja just det. En femte bok. Mitt i alltihopa. Om flytten. Och om Sveriges. Ja. Om Sverige. Och hur det fungerar. Vilket jag har. Upplevt. Nu. För det har blivit så synligt. För att jag har ju vetat på något sätt att det har varit tufft. Fast jag inte trodde att det var så här tufft. Och det har jag fått synligt nu upp ögonen. Vilket kan vara positivt, vilket kan vara negativt. Så det blir en femte bok. Och det kommer säkert snarast. För jag är så snabb. Det var allt för mig. Tack för att ni lyssnade. Och vet ni, idag fyller jag år.
Jag må det leva, jag må det leva. 31! Ja.